Då så, då är det dags för Medina Mesic och Agnora Alia ifrån Lunds universitet. Varsågoda. Tack. Jag är då Agnora Alia. Och jag heter Medina. Och som sagt så har ju ämnet varit våld i nära relationer med fokus på barnets behov. Och detta är vår presentation. I Sverige har vi idag slagit fast vid att socialnämnden ska betrakta barn som bevittnat våld eller andra övergrepp mot närstående vuxna som offer för brott. Forskning visar på att den svåraste och skadligaste formen av våld för ett barn är att uppleva närståendes våld mot en annan närstående, i detta fallet föräldrar. Och när barn tvingas bevittna våld mot en förälder blir det övergivet och skyddslöst då den lite förlorar båda sina föräldrar. Den ena föräldern i form av angripare och den andra i form av ett utsatt offer. Och barnet hamnar därför i kläm. Barn i dessa fall är därmed också offer, precis som socialnämnden har nämnt. Och vi behöver hjälpa dem, uppmärksamma deras behov av rätt stöd och hjälp. Brister i dagens arbetssätt utifrån en rapport som IVO har gjort. De här som jag plockat ut, de här tre bristerna har vi tagit eftersom att det passar bra med vårt förslag. Det första är att barn inte uppmärksammas i arbetet och det saknas ett barnperspektiv. Och det har också framkommit att man måste utveckla samverkan mellan olika instanser. Då har vi tittat lite grann på brist utifrån vårt perspektiv. Och det är bland annat föräldrabalken som hanterar vem som ansvarar för barnet i de här paragraferna som jag trycker fram här. Och det är bland annat att vad som är barnets bästa, vem som ansvarar för barnet och att barn har rätt till omvårdnad, trygghet och en god fostran. Och sen har vi ju, precis som Agnora nämnde tidigare, socialnämndens ansvar utifrån 5 kapitlet 11 paragrafen, där de också ska ansvara för barnet så att barnets behov blir tillgodosedda utifrån stöd och hjälp. Bristen här är att ansvarsfördelningen mellan samhälle och individ blir rätt påtaglig. Det uppstår en kollision mellan föräldrabalken och socialtjänstlagen, då det är otydligt utifrån ett barnrättsperspektiv eller barnrättssäkerhet, eftersom att det uppstår, alltså det är en överlappning mellan lagarna och det är ett problem, och det saknas en tydlig gränsdragning med vem som har det faktiska ansvaret gällande individen och samhället gentemot barnet då. På vilket sätt ska vi istället arbeta för att skydda barnet? Och det första är ju så som vi tänker, att om man utgår ifrån en trapp så måste man ju börja uppifrån. Och då är det ju liksom lagstiftningen. Idag finns inte en lagstadgad enhetlig definition av vad skyddat boende är. Det är inte skrivet någonstans vem detta är till för. Och vi tror att att det blir liksom en viss osäkerhet kring vad det är, och det skapar ju osäkerhet för andra också. Och hur ska man kunna erbjuda något boende men inte veta vad det är för boende man erbjuder? Och vi tror att om det finns en lagstadgad definition i lagstiftningen så blir det lättare för samhället att arbeta utifrån det, och sen blir det också rättssäkert för barnen och andra parter. Något vi också har funderat på är att de här skyddade boenden faktiskt ska ha tillståndsplikt. Dels för att öka rättssäkerheten gentemot barnet, för att vi har ju det problemet att barnet faktiskt vistas i de här boenden. Och vi tycker inte att det ska vara självklart att vem som helst kan öppna det, utan att det ska finnas någon som kommer att kontrollera det här. Som en tillsynsmyndighet till exempel. Och en annan brist, eller ett annat förslag är att det här med skolplikten. Vi tycker att det måste finnas enhetliga rutiner för barn gällande skolplikt. Och det är återigen det här med vem är det som har ansvar för att barnet faktiskt går i skolan? Är det samhällets ansvar eller är det
den våldsutsatta mamman till exempel. För att vi har läst artiklar där det har varit ett exempel där lärare som är anställda inom kommunen har fått, eller arbetar som lärare på de här boendena och att det har visat ett positivt resultat. Ett exempel på att inkludera barnen. Utifrån Nexus som bland annat arbetar med våldsutsatta så har vi ett exempel på att det ska finnas ett krav på de som möter den våldsutsatta genom att utreda föräldraförmågan så fort man får reda på att det finns ett barn som är med i bilden och som ska till det här boendet. Och vi tycker givetvis också att man ska utreda barnets behov och stöd och hjälp. Eller ja, så som de två. Och också följa upp de här insatserna som man beviljar barnet. Men vi har en tanke också om att om man arbetar som Nexus gör, att man är 8 socialsekreterare men att 2 utav dem arbetar med eller är barnsekreterare i de här ärendena så att de kopplas på så fort man får in ett ärende där det handlar om våld i nära relationer. Om du väntar lite där. Ja. Sen det här med insatser. Ofta så är det ju mamman som erbjuds insatser och då hänger ju barnet med på det. Och då brukar man tala om serviceinsatser och vi har ju kommit fram till och diskuterat att det är bättre om man beviljar insatser utifrån bistånd. För då är det möjligt att uppfölja och överklaga och det blir mer rättssäkert för barnet också. Och då har vi den här bilden. Vi tycker att vi har ett helhetssyn och det är väldigt viktigt att man ger det skyddet som de behöver. Till exempel mamman och barnet. Vi har skyddat dem genom att placera dem på ett skyddat boende. Men vi anser att man missar en liten viktig detalj. Och det är den lilla kärnan i äpplet som ska föreställa eller motsvara barnet och dess behov. Vi vill gärna att det ska belysas ännu mer än vad det gör idag. Och här är det en sista bild. För oss är det ytterst viktigt att barnet ses som ett rättsligt subjekt, vilket innebär att våld i nära relationer inte enbart påverkar förövaren, den våldsutsatta, utan även barnet. Yes. Och det var allt för oss.